Vad gör en studentkår? Jo, en studentkår arbetar med utbildningsbevakning. Det innebär att kåren, tillsammans med studenterna, ser till så att utbildningen du går håller en hög kvalitet och att du som student ska känna dig trygg i din utbildning. Kåren jobbar även för att utbildningstiden ska vara rolig och innehållsrik, och det görs genom sociala aktiviteter och andra former av socialt umgänge. Vad är då bra med att bli medlem i en studentkår? Jo, ett medlemskap gynnar dig på olika sätt. Dels så kan man hitta en gemenskap och ett sammanhang i kåren och träffa många nya vänner. Ett medlemskap möjliggör den fortsatta utbildningsbevakningen som är jätteviktig för alla studenter på universitetet. Och även som kårmedlem får man tillgång till olika rabatter och inträde till studentpubbarna på Umeå universitet. Så, hur många studentkårer finns det då vid Umeå universitet? Jo, det finns 3 stycken. Umeå naturvetar- och teknologkår, NTK. Umeå studentkår, US. Och det finns också Umeå medicinska studentkår, UMS. Och vad är då en kårförening i den här historien? Jo, studentkårerna är stora och därför uppdelade i föreningar och sektioner baserat på vad du studerar. I föreningarna sysslar man med sociala aktiviteter och utbildningskvalitet hos de program och kurserna som tillhör föreningen. Sen finns det även studentföreningar som man kan gå med i och som riktar sig mot körsång, teater, global politik och andra intresseområden. Men framförallt är föreningarna en plats att träffa nya vänner, vilket är väldigt viktigt när man kommer som ny student till en helt ny stad och ett helt nytt sammanhang. En kårförening är baserad på vad du studerar och kopplat till kåren, men studentföreningar är baserade på vad ditt intresse är och vad du vill göra på din fritid. Så oavsett vad du studerar kan du gå med i en studentförening. Hej då!